Jag har på mig Badens Pro. Riktigt slitstarka byxrygget hus som är förstärkt över knän och över bak. Så att det var riktigt robusta brallor med stor kartficka, två stycken utrymningsfickor här och en multiverktyg här och två handfickor. Dubbla tyg G1000 alltså. Och G1000 är vårt eget funktionsmaterial som är riktigt slit- och rivstark också. Du kan vaxa upp med byxorna som står emot vind och väta. Du kan även tvätta ur dem om du ska ha rest varma klimat. Så det här är Badens Pro-byxan. Finns även i en modell med fast benavslut och då heter de Vidda Pro. Det som skiljer dem här från Barents och Vidda är att midjan är något lägre och en liten annan, liten nättare passform. Så att det är en riktigt bra slitstark vandringsbyxa. Henke har på sig Carl Zip-Off-byxan också i G1000. Stor kartficka, två handfickor och kan då ta av dem så att det blir ett par shorts. Också i G1000 helt. Micke på sig Keb-byxan som har fått pris som bästa friluftsbyxa 2011. Fulla funktioner, två stycken riktigt stora och bra fickor på fram till, två stycken fickor upp till och i en av de här fickorna också, precis som på den här byxan, så finns det en inneficka där kanonen har kontanter eller liknande. Om man vänder på sidan här så finns det två ventilationsöppningar, en här nere och en här uppe som gör att då du går, om du blir varm så kan du lätt ventilera. Fast benavslut som gör att du kan spänna åt dem kring skon också, eller kängan. Så det här är Vidda Pro, det här är Barents Pro. Finns även något som Vidda Pro med fast benavslut. Keb, Zip-Off, Carl Zip-Off och Keb. Så Barents Pro, Carl Zip-Off och Keb-byxan.